ska vi lära oss lite mer om Europarådet, som vi inte ska förväxla med Europeiska rådet. Europeiska rådet är en del av EU och det är inte Europarådet. Utgörs bland annat av Europeiska kommittén för mänskliga rättigheter, som ligger bakom Europakonventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna. Liknande innehåll som FNs deklaration ska det stå om de mänskliga rättigheterna. Medborgare i stater som accepterat den här Europakonventionen kan anmäla ett ärende till Europadomstolen i Strasbourg. Form av en överstatlig auktoritet skulle vi kunna säga. Man kan utdöma skadestånd om man bryter mot den här konventionen, men kan inte ändra nationella domstolsbeslut. Så lite tandlös överstatlig auktoritet kan man tycka. Och kanske med anledning av det eller med anledning av något annat, vad vet jag, så har vi i Sverige bland annat valt att införliva den här konventionen som en svensk lag. Vi lever alltså kvar i det här att den internationella rätten har vissa problem som inte återfinns i den nationella rätten. Så därför försöker vi att införliva sådana här konventioner i svensk lag för att det ska bli mer hanterbart. För att det ska finnas en tydligare auktoritet också. Och vi ska titta här på hur det här har gått då från FN via Europarådet till svensk nationell lag. Då börjar vi med FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna, och det är då en norm, inte en lag. Så inte alls den styrkan, om man bryter mot det här så är det inte alls lika såklart vad som händer som det är vid en lag där det är lätt för en auktoritet att utkräva ansvar. Titta på lite utdrag i deklarationen för att se ungefär lite vad den kan handla om och också se likheterna sen med det vi ska titta vidare på. Artikel 3. Var och en har rätt till liv, frihet och personlig säkerhet. Artikel 5. Ingen får utsättas för tortyr eller grym, omänsklig eller förnedrande behandling eller bestraffning. Artikel 9. Ingen får godtyckligt anhållas, hållas fängslad eller landsförvisas. Det här är ju viktiga juridiska som likväl som demokratiska principer som slås fast här. Och det här har man då tyckt var viktigt inom Europarådet, och så har man då genom Europakonventionen förtydligat dess vikt det här. Och det är en konvention, alltså inte direkt en nationell lag, dock bindande som vi har sett för de stater som har ratificerat, skrivit under det här, den här konventionen. Men fortfarande inte en nationell lag alltså. Titta på utdrag i konventionen för att se likheter då med FNs deklaration. Så ser vi rätt till liv i artikel 2, artikel 3 förbud mot tortyr och artikel 7 inget straff utan lag. Det här sista kan man säga inget straff utan lag, och artikel 9 i FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna är någon slags grund också för legalitetsprincipen att falla tillbaka på. Alltså det här att det är lagen som gäller, och finns det inte beskrivet i lag så kan man inte bestraffas för det. Sen har vi alltså gått vidare med detta i Sverige och införlivat det här i svensk lagstiftning genom då lag om den europeiska konventionen angående skydd för de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna. Ja, så den europeiska konventionen är genom denna lag införlivad som svensk nationell lag. Och därigenom också kan man säga att FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna till stora delar också har stöd i svensk lag här genom.